God middag! Idag så ska vi prata om runtime-omgivningar. Vi har ju pratat om källkoden som man stoppar in i kompilatorn. Och så kommer det på ett eller annat vis efter ett antal steg som länkning och så ut ett körbart program. Men vi ska titta lite på vid programkörning. Vad händer där? För att det är ju något som kompilatorn måste ta hänsyn till och göra kod för. Till exempel proceduranrop, hur ska de göras? Och jag har några termer här som jag tänkte börja med att bara gå igenom så att alla har en gemensam terminologi här. När jag säger procedur, och ibland kommer jag använda C-termen funktion, så menar jag en programsnutt som har fått ett namn som man kan anropa. En del språk skiljer på procedurer och funktioner och tycker att det är olika, men en programsnutt med ett namn som går att anropa från andra ställen på programmet. Vi talar om procedurdefinition. Det är den kodsnutt där det står att den här proceduren finns, vad returnerar den, vad tar den för argument och själva kroppen på proceduren, alltså koden som ska köras. Inklusive kroppen. Ni vet att det är C och C++ så skiljer man på procedurdefinition och procedurdeklaration. Deklarationen är det som står i .h-filen. Det bara talar om att den finns, den heter så här, den tar de här argumenten och returnerar den datatypen. Men definitionen, då är det hela alltihopa. Vi har proceduranrop. Eller på engelska procedure call. Och det är när det i programkoden står ett anrop, så här. Det är till skillnad från aktivering, proceduraktivering, vilket är när programmet körs och kommer fram till anropet och det där anropet faktiskt görs. För då ska ju proceduren starta så allting ska hända. Det är en proceduraktivering. Och ibland så pratar vi om parametrar och argument. Parametrarna, eller formella argument. Det är, ja, om vi tar en exempelfunktion här, har vi int f som tar int x och int y som argument. Och så kommer en kropp här. Då är det x och y som är de formella parametrarna, de formella argumenten. Till skillnad från aktuella argument, eller bara ibland bara kallar det för argument. Som är det man faktiskt skickar med. Om vi anropar f då, som har de formella parametrarna x och y, så vid just det här anropet skickar det 3 och x plus 8. Okej, okay. Inget konstigt så långt. Det enda är att termerna skiljer sig lite grann ibland i olika sammanhang, som vanligt. Sen aktiveringspost. Vad är aktiveringspost? Kallas också ibland stackframe. Och vad är det för något? Jo, det är att när funktionen anropas, ja, när den aktiveras, så ska det ju skapas plats till exempel för alla lokala variabler. Vi ska ta ett exempel bara så att ni får känna er säkra på det. Var lägger man de här aktiveringsposterna? Ja, nu för tiden normalt på stacken. Kontrollstacken. Till exempel,
att vi har den här funktionen här. Den heter FAK som fakultet. Tar den formella parametern n. Och så är det en vanlig fakultetsfunktion. Om n är lika med 0 så returnerar vi 1. I annat fall så anropar den sig själv. Och det den ska returnera är n gånger, här fick jag inte plats, fakulteten på n minus 1. Om man har den där och sen anropar den med fakulteten på 2, till exempel. Och sen, vad händer då för någonting? Jo, vi har våra stackar. Jag brukar rita stackar som här har vi marken. Och så travar vi stacken uppåt här. För att stack är ju, det engelska ordet stack betyder ungefär trav eller stapel på svenska. En ordnad, snygg hög. När vi gör det här så får vi en aktiveringspost. Aktiveringspost för FAK. Och nu har vi inga vanliga lokala variabler, men de formella parametrarna funkar som lokala variabler. Så att vi kommer att ha en lokal variabel som heter n. Och skillnaden mellan formella parametrar och andra lokala variabler är att vi skickar över argumenten, värdena här. Så att den kommer att innehålla 2. Och i och med att vi har rekursionen, att den anropar sig själv. Och vad händer då för någonting? Jo, vi går in och kör här. Om n är lika med 0, nej det var det ju inte. I så fall ska vi anropa den med n minus 1. Ja, då blir det en ny aktivering. Med 1 som argument. Och så går vi in här och kör på nytt. Är n lika med 0? Ja, det är det ju. Men innan vi kommer så långt som att vi kan göra det så har vi skapat en aktiveringspost. För FAK med värdet n lika med 0. Och vi känner ju till begreppet stackpekare också, att i ett register är det så typiskt. Så finns adressen till var, hur långt man har kommit på stacken, hur långt man har hunnit bygga. Varför kallar vi den kontrollstack? Jo, det är ju för att den styr eller kontrollerar vilka funktioner vi har, eller procedurer som vi har anropat och när vi ska hoppa tillbaka vart vi kommer då. Till skillnad från en ren värdestack som vi har sett när vi ska beräkna postfixuttryck till exempel. Vi kan prata om livstiden för en variabel, lifetime. Och tittar vi här så ser vi att vi har variabeln n som finns från det vi går in i funktionen hela vägen tills vi returnerar. Och om man anropar recursivt som vi ser här så har vi ett antal olika n som kommer att ha lite olika livstid. Kontrollträd. Vad är det för någonting? Jo, det är om man tittar på stacken över tid. Så är det ju så att vi, om vi har vår stack här, så kan vi börja med att anropa funktionen f till exempel. Och sen funktionen g. Och sen från den så anropar funktionen h. Och sen returnerar vi. Sen kanske vi anropar en funktion till som heter h1. Och så returnerar från den och returnerar från f. Och sen anropar i funktionen, låt oss kalla den g2 då bara för att. Ni ser att stacken backar ju tillbaka så att säga när man returnerar från en funktion. När vi är klara med det här så hoppar vi tillbaka och flyttar vi ner stackpickaren. Men om man behåller de gamla aktiveringarna, i alla fall uppritade så här, så blir det ju ett träd med tiden som går. Och det hållet. Det kan vara bra när man analyserar programmet och ser vad de har gjort för något.
Den ska ta upp data objekt också. Det behöver inte nödvändigtvis ha någonting med objektorientering och klasser och sånt att göra. Utan dataobjekt är helt enkelt en variabel, en plats i minnet. Inte riktigt samma sak egentligen som variabel, för att variabeln n här. Ja, det är ju en del i källkoden. Den finns här i den funktionen. Men sen har vi plötsligt flera samtidiga aktiveringar av samma. Då har vi ju flera stycken olika dataobjekt som alla heter n. Okej. Det mesta av det här bör ni känna till sedan tidigare kurser, var det inte så mycket nytt. Möjligen kontrollträd brukar vara nytt. Så det kanske viktigaste att komma ihåg är skillnaden mellan proceduranrop, som är en del i källkoden, och proceduraktivering, som är när det faktiskt görs och en aktiveringspost skapas. Vi ska prata lite om adressrymd också. De som har gått operativsystemkursen känner igen det här att processen som kör, programmet när man kör igång det, så bildas det en process. Den har en adressrymd som består av ett antal möjliga adresser som anger de olika minnesplatserna. Och har vi ett 32-bitars system, då är det ungefär 4 miljarder adresser. Har vi ett 16-bitars system så är det 65 536 olika. Har vi ett 64-bitars system, då finns det väldigt många olika adresser. Men vi kan ju som exempel då tänka oss ett 32-bitars system. Och här har man ett antal olika delar. Vi har det som vi kan kalla för kodsegmentet. Där ligger programkoden, alltså de körbara instruktionerna. Programkod plus konstanta data. Om jag i mitt program skriver kör A är lika med... Nej, det var bra. Gör så här istället. Kör A är lika med hej. Ja, då har vi en variabel A som inte är konstant, men den innehåller en pekare till någonting. Och det här, den här textsträngen som ligger någonstans i minnet, den får man inte ändra på hur som helst. Så den kan man lägga i samma segment här som programkoden. Och sen på många operativsystem så kan man ju sätta då att det där ska vara read-only och execute. Man får exekvera, man får läsa, men man får inte ändra programkoden. Det är en sån här säkerhetsgrej. Sen har vi statiska data. Och det är inte samma sak som konstanta data som inte kan ändras. Utan vad statiska data betyder är att variablerna finns under programmets hela livslängd. Om jag har en global variabel till exempel, int b, sådär, som jag har definierat utanför alla funktioner. Det heter lagringsklassen extern då i C. Då finns det någonstans, men det är inte på stacken eller så, utan det där... Den finns under programmets hela livslängd. Sen har vi ju stacken. Och vi har heapen. Och ni kommer ihåg att heapen är ju där saker som man allokerar med malloc eller new ham. Medan stacken är vår fina trave här. Heapen är oordnad, det finns ju en väldigt tydlig ordning på det, man håller koll på allting. Men det är inte den här snygga traven, utan man lägger saker där det finns plats för tillfället. Och när man tar bort dem, ja, då blir det hål här som man sedan får fylla allt eftersom med nya objekt. Stacken sen
växer. Och hipen kan också växa, så att de kan växa mot varandra tills de krockar, och då blir det inget bra. Men man gör ofta så då att man lägger antingen stacken eller hipen mot slutet av dess rymden, och så får de växa mot varandra på det här viset tills de krockar. Har man ett 64-bitars system då, då finns det så mycket adresser så att man kan lägga ut saker lite var man vill. Och en sak jag ska säga till, här har jag ritat en stack. Har jag trådar, vilket man ju ofta har numera, så behöver jag en stack för varje tråd. Och då blir det plötsligt mycket mer trångt här för stacken, för att stacken är bara en av många stackar. Och då är stacken normalt ganska liten. Till exempel 64 kilobyte. Och det är ju typ ingenting. Så tänk på det att om ni har stora datastrukturer, stora datastrukturer ska lägga någonstans, bara en stor array, så lägg dem inte på stacken, för att de får förmodligen inte plats. Antingen gör den statisk, eller allokera med malloc eller motsvarande så att den hamnar på heapen. Eftersom saker på heapen då ska man måste leta rätt på plats där man kan lägga det och så vidare, så blir ju heapen väldigt mycket långsammare än stacken. För hur fort går det att allokera en ny stackframe? En ny aktiveringspost på stacken? Ja, det går ju superfort. Det är bara att flytta stackpekaren lite grann, så har vi mera plats på stacken. Så stackallokering är att föredra under förutsättning att det är ganska lite data. Man gärna vet hur mycket data det är också. Så vi har tre sätt, eller till och med fyra sätt, att placera data. Antingen konstanta data i kodsegmentet, statiska data som finns under hela programmets livslängd, eller stacken, eller hit. Och det där är förstås något som kompilatorn måste känna till, för att kompilatorn ska ju generera kod. Så gör det. Ska vi titta lite mer på aktiveringsposterna nu på stacken. Vad är det de innehåller för något? En sak som vi behöver, det är ju förstås alla lokala variabler. Jag skriver lokala data. Alla mina variabler som jag har definierat i funktion. Och där så ingår ju dessutom temporärvärden. För har jag ett komplicerat uttryck, A gånger B plus C gånger D gånger E, och så ska jag lägga resultatet i F. Så det finns förmodligen ingen maskininstruktion som kan göra det här. Och även om jag har A, B, C, D och E som variabler och kan ligga i register eller något som helst, så kanske jag behöver mellanlagra en del resultat. Först räkna ut vad det där blir, sen det där, sen det där. Då kan jag behöva temporär variabler också, som inte finns i min källkod, men som kompilatorn har hittat på. Sen har vi argumenten som man skickar till funktionen. Och jag skriver argumentvärden. Till exempel här, vår fakultetsfunktion som fick värdet först 2, sen 1, sen 0. De ska ju ligga någonstans. Sen är det ju så att när man anropar en annan funktion, ja, vad är det man behöver spara undan?
Räcker det med att bara... Ni har ju, förutom stackpekaren i processorn, så finns en programräknare. Program counter som anger vilken är adressen till den instruktionen som vi håller på att ska köra nu. Det absolut enklaste sättet att göra proceduren, det skulle ju vara att bara sätta den programräknaren till att peka på första instruktionen i den funktionen vi ska köra. Då missar vi ju en del saker. Vi har liksom ingen aning om hur vi ska hoppa tillbaka. Och sen har ju processorn ett inre tillstånd. Alla register med deras värden till exempel. Och om jag kör en annan funktion och sen kommer tillbaka från den och alla registren har plötsligt fått nya värden. Det kanske inte är så lyckat om jag ska fortsätta att räkna med variablerna som ligger i de registren. Och även andra saker som flaggor som anger processorns status, till exempel hur gör vi när vi jobbar med flyttal? Ska vi få exception om vi får ett mattefel, eller ska det bara ignoreras, eller vad ska hända för någonting? Sådana tillstånd behöver spåras undan. Så när man gör funktionsanropet så vi behöver ha returadress. Det är liksom det aktuella värdet på programräknaren just nu. Registren i processorn och övrig processorstatus. Allt det här kan vi då kalla sparad maskinstatus för processorn, eller sparad processorstatus. Sen är tanken då att ja, när vi har kört klart den andra funktionen, ja, då ska vi ladda tillbaka allt det här. Så att vi har tillbaka de gamla registervärdena. Vi har förstås programräknaren tillbaka till där vi anropade, eller egentligen precis efter, för att annars skulle vi anropa samma funktion en gång till. Och övrig status. Så sparad processorstatus ska vi ha. Vad har vi mer att lägga i aktiveringsposten? Jo, vi kan ha ett par stycken pekare till andra aktiveringsposter på stacken. Och det första är vad vi kallar kontrolllänk. Och den andra kallar vi access- eller åtkomstlänk. Och de där har att göra, som vi kommer att se sen, med när man ska slå upp icke-lokala namn. Att om jag i en funktion, här har vi funktionen. Den tar inga argument, den har en lokal variabel som heter A, och sen så gör jag någonting med en variabel som heter B. Ja, den här ska vara slutfiskmåsen. Den finns inte, B finns ju inte i funktionen, så att den måste finnas någonstans utanför. Och då ska vi leta rätt på vad den är. Och vi kommer att prata lite om dynamisk och statisk uppslagning. Men då kan man använda de här länkarna då som går till andra aktiveringsposter på stacken med andra lokala data, andra lokala variabler. Så kan vi kanske hitta den här variabeln i en av de andra aktiveringsposterna. Vad var det för skillnad på dem? Kontrolllänk och accesslänk? Kontrolllänken är där vi anropar. Alltså den aktiveringsposten för den funktion eller procedur som anropar den här proceduren. Medan accesslänken, då kan det vara lite mer komplicerat. Om man till exempel, som man kan ha i GCC, har lokala funktioner. Här har vi funktionen G som är lokal i funktionen F. Och sen då så börjar den göra saker med variabeln A här. Och då ser jag att A, det måste ju vara det där. Och om vi nu har flera olika steg här innan vi så småningom anropar G. Ja, det kanske inte var F direkt som anropade G. Men F är omgivningen här, den statiska omgivningen till funktionen G. Så att då kommer accesslänken att gå till G:s aktivering, eller F-aktiveringspost. Och kontrolllänken går till den funktion som anropade G. Ja,
Men det beror på, har vi inte någon uppslagning av icke-lokalerna? Ni vet att i standard C så finns det inga nästade funktioner. Det är en GCC-utvidgning. Här, enda stället som man kan hitta B, det är en variabel här ute utanför funktion. Den kan inte gå i en annan funktion. Så där behöver man inte kontrollänk och accesslänk. Vi ska prata lite om de här lokala data. När vi har den här, så har vi våra stackpekare som pekar där. Hur hittar man den lokala variabeln A till exempel i den här funktionen? Hur gör programmet när det håller på att köra? Ja, för varje funktion då, så gör man en layout av hur lokala data ska lagras i aktiveringsposten. Till exempel kan det vara att variabeln A ligger här alltid. Och att det är, låt oss säga, 14 byte efter där stackpekaren pekar. Det gör att det går ganska snabbt att hitta den platsen för den variabeln. Ta stackpekaren som är ett register, lägg till 14 och då har vi platsen för den variabeln. Har vi då ett antal rekursiva anrop, eller på annat vis flera samtidiga anrop av funktionen, så ja, beroende på vad stackpekaren är när man jobbar då, så hittar vi rätt A. Okej. Nu har jag förutsatt då att aktiveringsposterna ligger på stacken. I åtminstone äldre versioner av Fortran så gjorde man inte så, utan då hade man bara en aktiveringspost för varje funktion som man anropar. Och då blir det ju väldigt jobbigt att ha rekursion, för att man har bara en förekomst av varje lokal variabel. Låt oss prata lite om anropskonventioner, eller på engelska calling sequence. Anropskonventioner. Call-sequence eller calling-sequence. Alltså den sekvens i vilket ett proceduranrop görs. Om jag har... Det ser bra ut. Jag har min funktion här, void f, med sina argument, int a, int b. Så, och sen har jag ett anrop här nere, 7 och x plus 5. När kompilatorn genererar kod för det här. Ja, det kommer ju att finnas kod här då. För funktionen f, blub, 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 ett antal maskininstruktioner. Och här då, för själva anropet här, så finns det kod. Och då ska vi... Det här med att till exempel spara undan process och status och allt sånt här. Var ska vi göra det någonstans? Vi kan ju lägga det här. Eller vi kan göra så att man hoppar dit och sen görs det jobbet här istället. Ja, vissa saker måste ju göras här. Till exempel att spara undan programräknaren. Om jag inte gör det utan hoppar hit, så programräknaren får ett nytt värde. Ja, hur ska jag då kunna hoppa tillbaka? För att jag vet inte vart jag ska hoppa tillbaka. Men allt det här som alla register och sånt. Var är det det ska sparas upp? Vad är bäst? Vid proceduranropet, den genererade koden där, eller i den kod som genereras för procedurdefinition.
Jag skulle väl säga så här att det är bäst att göra så mycket som möjligt här. Efter att man har hoppat dit så ska man göra det där. Och varför skulle det vara det? Varför skulle det vara bättre att göra det där? Ta till exempel funktionen printf. Varför ska printf själv spara undan register? Varför ska inte den som anropar printf göra det? Ja, nej. Jag tycker helt enkelt så att printf finns ju på ett ställe. Den kompilerade koden för printf. Men sen kan vi ha 1 miljon stycken anrop till printf. Så att det blir 1 miljon gånger mer kod om man lägger det här. Sen beror det också lite på vad maskinen har för stöd för proceduren. Det finns ju till exempel, om man tittar på Spark-processorer med väldigt många register, så är det inte så mycket att lägga saker på stacken, utan det är att flytta registerfönstret över vilka register man använder till några andra register. Och då kanske det kan vara lite annorlunda. Men i allmänhet så hellre där än där. Just det, låt oss ta upp det där med dangling references, eller pekare som inte pekar någonstans. Det har att göra lite med de här aktiveringsposterna och vad som händer när man returnerar från en funktion. För vi har en funktion, låt oss säga att den heter getString, och så är det sitt, så den ska returnera en pekare till char på det här sättet. Tar inga argument, och så har jag en lokal variabel. Låt oss säga att den är ganska stor där. Och så... Nu ska man egentligen inte använda gets, för den gör det. Vi gör så här istället. Fgets. S och storleken på S så att man inte skriver över saker. Och sen läser från standard input. Och sen gör vi så här att vi returnerar S. Och som vanligt i C så blir det så att rayen S här konverteras till en pekare till första elementet. Så vad den här funktionen returnerar, det är att den har sin variabel S här. Och så läser man in någonting i den, man till exempel skriver hej. Och det som då returneras från funktionen är en pekare här till första tecknet i den här rayen S. Och vad är det som är fel med det? Vänta, men vad är livstiden på parabeln? Livstiden, för att S leder här och den försvinner sen. Inte så att den liksom man tar bort minnet eller något sånt, utan att typiskt då så att minnet kan återanvändas till helt andra saker. Så att variabeln S finns inte längre. Och den här pekaren är då en dangling point. Den pekar på ingenting eller på någonting helt annat än vad som fanns där förut, vad det som hamnat där nu. Det där är ett sätt att få en pekare som inte pekar på något. Ett annat sätt är att om man har en pekare till malloc-allokerade data på heapen. Och sen anropar man free. Ja, då kommer ju det minnet att kunna återanvändas till något helt annat. Och det skulle till och med kunna vara så att det mappas ut ur processrymden så att man inte längre har tillgång till det minnet alls. Det är dangling references, eller pekar som inte pekar på någonting. Ska vi gå tillbaka till det där med icke-lokala namn och titta nu lite på det här med kontrolllänk och hur man kan slå upp icke-lokala namn. Låt oss ta lite exempelkod här. Eller
Jag gör en överskrift här. Statisk och dynamisk namnuppslagning av icke-lokala namn. Lite exempelkod. Int A. Och vi tänker oss vanlig C-kod. Den här är nu en global variabel. Sen har vi en funktion F. Som också har en variabel A då, som är lokal i den funktionen. Vi kan sätta den till, låt oss säga, 2. Och så har vi ett anrop till en funktion G som vi måste skriva också så att det ska funka. Så vi får G-funktion. Här har vi den. Och vad gör vi i den? Jo, där sätter vi A till 3. Nu ser vi skillnaden mellan G och F här. Att F hade en egen lokal A. Så det där A är ingen tvekan om vilket det är. Det är ju det där A. Medan G här har inget A, men den försöker göra något med A. Och hade det varit vanlig normal C det här, och då enda stället som vi kan titta på är där. Det måste vara det A-et. Men vi ska se att det inte är självklart att det måste vara så. Sen har vi en main-funktion för att anropa alltihopa från början. Och vad gör vi i main? Jo, även här ska vi göra saker med A. Vi sätter A till 1. Sen anropar vi G. Och sen anropar vi F. Och sen så är main slut. Så, det här är vår lilla programstött. Och så kör vi igång programmet. Och vad händer i början då? Jo, i början så har vi den här statiska A. Innan ens main har kommit igång. Så det där är ju en variabel som lever under hela programmets livslängd. Den är statisk. Men den är inte konstant utan den kan ändra värde. Vilket vi gör i main här. Så när main kör igång och vi skapar en aktiveringspost till main. Så lägger vi först en etta i A. Och inget konstigt här. Vilket A är detta? Jo, det måste vara det här globala A-et. Sen anropar vi funktionen G. Och i G så sätter vi A till 3. Ja, det är inget konstigt där heller. Liksom, vad kan A vara? Ja, det finns ju inga kandidater till A förutom det där. Så att det måste vara den som vi sätter till 3. Så att nu får A vara 3 här. Sen returnerar G. Så att då försvinner den här aktiveringsposten. Och vi kommer tillbaka till main. Och sen anropar vi F. Och nu ritar jag den bredvid här, så att det blir som ett sånt här kontrollträd som vi pratar om. Men tittar man på det just i det här tillfället så är det ju en normal stack. Liksom. Här ligger main och sen ovanpå den ligger F. Inget konstigt. I F så finns det en lokal A. Så att jag har ett lokalt A. Och jag sätter det till 2. Inga tveksamheter om vad A är för någonting. Det måste vara 2 där. Eller det måste vara det här A-et. Och sen anropar vi G. Här kommer aktiveringsposten för G. Och så kommer vi hit. A sätts till 3. Och det är här som det blir skillnad mellan statisk och dynamisk namnuppslag. Om det är C som har statisk namnuppslag. Då är det precis som förut. Det här. Då är det precis som förut att man tittar, ja, vilket A är det? Och det måste vara det här A-et. Inget konstigt. Statisk. Och ni kommer ihåg att man pratar om statisk och dynamisk. I kompilatorsammanhang så brukar det betyda att statiskt är vid kompileringstillfället.
när man tittar på källkoden bara dynamiskt är när man kör programmet så att man kan se vad variabler har fått för värden och sånt. Och det här kan man ju göra genom att bara titta på programkoden. A, var kan det finnas ett A? Nej, det där har... Det här A:et är ju lokalt här inne så att det har räckvidd scope som man säger bara dit. Så att det måste vara det där A:et. Men dynamiskt, då kommer det här med kontrolllänkar. Vi sa ju det att kontrolllänk, den anger vilken funktion har det som anropar den här funktionen. Och G anropas ju i det här fallet av F, som i sin tur anropades av main. Så här har vi kontrolllänken. Vad man gör då är att istället för att titta i källkoden här så går vi hit och tittar på stacken. Och jag har ett A här. Var hittar jag ett A? Ja, då går jag och tittar på stacken. Här hittar jag ett A. Alltså med dynamisk namnuppslag så tittar jag på kontrollstacken. Vilka funktioner har anropat det här? Och är det någon av dem som har ett A? Och då visar det sig att jo, det här A:et, det vill säga det där A:et. Det är det som ligger närmast på stacken. Så med dynamisk namnuppslagning så får vi ett annat A. Har du exempel på något språk som har? Ja, en del varianter av Lisp till exempel. Är det bra eller är det dåligt? Alltså det här är faktiskt lite lättare att implementera dynamisk uppslag. För att istället för att behöva göra massa analys här så kan jag bara leta på stacken. Och om jag då har lagrat variabelvärdena, variabeln dess värde, så går det ganska lätt att leta rätt på närmaste A:et. Men för mig som ska programmera i det här språket, om det nu är C, eller låtsas se med dynamisk namnuppslag. Vilket är bäst då? Statisk. Varför? Det är svårt, måste man hålla skilda namn. Det är ju lite jobbigt att sitta och titta på den här programkoden och inte veta vilket A det är. Det är ju bättre om man kan statiskt bestämma att jo, men det måste alltid vara det A:et. Så att det inte beror på vem som anropar. Så jag håller med om att statiskt namnutslag är för det nästa bäst. Perl tror jag har möjlighet att använda både statisk och dynamisk uppslag. Borde det inte gå fortare med statisk också? Ja, det borde det nog göra. Lite beroende på kan jag tänka mig. Men om jag när jag kompilerar det här vet att det är alltid den variabeln, då kan jag generera kod som alltid slår upp där så jag slipper det. Jo, men det blir snabbare. Det blir det. Det blir det.